Alltså jag vet typ inte, det är typ så olika färger, eller ska jag chansa? Jag vet inte, typ. Eller ja, det spelar typ ingen roll. Hej alla mina finisar, hoppas allt är superbra med er. Idag tänkte jag göra en vlogg, min första vlogg, eller ja, min andra vlogg faktiskt. För jag gjorde ju en vlogg när jag rensade mitt smink, tror jag det var. Så ja. Det här ska typ bli en vanlig vlogg. Men nu är klockan 12:07 på dagen. Och jag är hemma. Och jag håller på att kolla sådär. Jag är i sommarlov och imorgon ska vi till djurparken. Jag vet inte om jag kommer vlogga där eller inte. Ni kan skriva i kommentarerna om ni vill att jag ska vlogga på djurparken imorgon. Men... Nu så tänkte jag göra en helt vanlig vlogg, men nu håller jag på att så här välja en sak typ eller något. Och jag tänker typ så här göra en helt vanlig typ vlogg. Och nu tänkte jag göra Loombands. Så ja, sätter vi igång då. Här är också Loombands. Jag ska försöka öppna. Så där, då har jag då en sån här. Jag håller på att göra en sån här. Typ en sån här grej. Men ja, jag tänkte helt enkelt bara fortsätta med det typ. Eller jag vet inte, typ. Ja. Så då sätter vi väl igång då. Och det här ska bli, fiske... Bläckfisk, så jag kan komma tillbaka när den är klar. Så där, här är fisk, här är den. Bläckfisken som jag har gjort. Den kanske inte blev jättebra, men skit i det. Benen blev lite konstiga kanske, men den. Och nu hade jag faktiskt tänkt att typ vi kunde göra något annat. Ja. Här är de här Loombands. Och jag tänkte ta dagens fråga direkt, tycker jag. Den frågan är, vilken färg är din favoritfärg? Alltså jag vet ju inte, det finns ju många olika färger. Men om man får välja en favorit skulle det vara nog lila. Eller jag vet inte. Ja. Har ni sett det här armbandet som jag har på mig? Gjort av guld. Det. Okej, jag har nyss ätit på Frasses. Det är därför jag har en Frassesmugg. Jag har fortfarande kvar att dricka. Jag åt på Frasses med pappa. Jag kan visa. Det är typ sådär kvar. Här är jag. Ja. Men ja. Ja, jag tänkte typ sådär. Alltså jag har ju såhär hårspray. Det är det här då. Och så har jag böcker här. Och så har jag typ smink här och så. Men jag vet typ inte om vi kan göra en till vlogg. Inte nu i alla fall. Jag tror jag måste stänga av nu för jag vet inte riktigt vad jag ska prata om egentligen. Förlåt ifall jag gör väldigt korta videor. Jag vet det att de ska bli längre. Eller jag ska försöka göra längre videor. Men det är bara det att jag har så lite tid. Jag menar, skolan börjar snart. Jag menar, jag vet inte om jag har tid så mycket. Och imorgon ska jag ju få djurparken med dem. Om ni vill ha en vlogg där så kan ni inte skriva det i kommentarerna. Då får ni ha det så bra. Puss. Hey!